bud LKAB givet. Röstningen avslutas ikväll klockan 18.00. Ett tredje flygblad spreds som ville påvisa den oenighet som funnits och finns inom strejkkommittén. Rättegången i strejkkommittén. Vi sa vi skulle jobba fram, så vi skulle ha tolererat alla olika åsikter, men när det gällde saken skulle vi arbeta fackligt. Vi skulle också återupprätta, stötta upp avdelningen och förbundet. I och med att jag är underställd fackföreningen så går jag också fackföreningens ärende. Gör jag. Och så hela strejkkommittén blev bortslopad kan man säga. Fast den verkar i princip. Men vi fick inte göra någonting utanför Viking. Utan det var i fackets ärende vi skulle gå. Helt och hållet. Så det är därför Harry Isaksson och många med som har skrivit på det här. Det är ni som har gjort fel, det är inte de övriga som har gjort fel. Tack för det. Nej, jag ska inte göra någon som helst värdering utav vad styrelsen kommer att säga om det här. Men det riktiga är ju att avdelningsstyrelserna i respektive Malmberg och Kiruna tar upp frågan och också behandla de här aktionerna på ett sätt som de anser riktigt. Glöm inte att det är en förhandlingsdelegation. I och med att vi är en förhandlingsdelegation så förhandlar vi på de normer och de villkor som vi alla tider har förhandlat på. Det är den fackliga vägen, om inte du vet det, har visat. För övrigt så håller jag fast eller stöttar jag fullt upp om det som Ivar Hermansson sa. Jag tror han uttalade det som de övriga fackföreningsfolk och förhandlare här som vet vad en förhandling är menar med det här. Tack för ordet. De som har skrivit på detta papper, de bör avgå i kommittén för att det ska bli lugna förhållanden. Och vi ska kunna förhandla på ett riktigt sätt. Och det framför jag här. Så det är väl styrelsen om nu när om det blir det beslutet så vet de ungefär vilken riktning det går. Tack för mig. Det är bra. Avrapporteringen skulle ske via avdelningarna. Det var vi väl ändå överens om att det var en av förutsättningarna för det här delegationsarbetet. Det står direkt naturligtvis i strid med era utfästelser på stormöten och så vidare. Men det var förutsättningen för delegationsarbetet. Men vi har inte fått slut. Vi har inte ens fått förhandla och det är därför jag protesterar mot det. Lindström. Sedan har ni försökt här i de här flygbladen tala om att jag har gått och rekommenderat bud. Och det måste jag ju säga att ni är väldigt svaga i era jävla argument som måste skylla på någon annan. Och jag tycker att ni ska hoppa av ni som har ställt till de här grejerna så att vi kan arbeta i lugn och ro. Tack. Första flygbladet, det går utifrån, det var någon som talade om beslut här. Det går utifrån detta beslut att vi, som vi fattade att alla skulle få vara med på omröstningarna. Så man ska inte prata så mycket om hur man ska arbeta och vara moralisk. Det är helt enkelt utgår ifrån den saken. Att vi har bestämt att alla människor som var med och strejka skulle få vara med och rösta. Och det var det som gjorde mig upprörd. Just så att jag var med och göra det här flygbladet. Och sen så kom vi underfund med att vi skulle inte stoppa dessa omröstningar trots att de var olagliga. Kunde vi inte stoppa dem ifrån våran sida sett. Alltså här har alla gubbar som är med i strejkkommittéerna. Märk väl att jag säger alla. Ni som är med i avdelningen, ni står utanför det där. Men ni som är med i strejkkommittéerna som sitter här och moraliserar. Ni har svikit era löften, pojkar. Det är bara sanningen, precis som den är. Så det är ingen idé man sitter här och jäser för att ni ska komma ihåg det att vi var i strejkkommittéerna. Vi satt
och lovade Harry Holmlund, icke minst, som är så fruktansvärt upprörd nu, satt och lovade åt arbetarna att ni ska få vara med när det gäller att avgöra detta avtal. Tack. Ja, som jag sa nyss, så är det bara endast Ölund som har erkänt det tredje pappret. Och därför så vill jag att de ska tala om det. Och i så fall att de också, som hans förslag säger, att de ska gå ut och säga till hur det går till. Ordförande. Ja. Jag kan inte i detta läge ge någon förklaring för det tredje bladet. Tack för ordet. Det förstår ni att avdelningsstyrelsen har ju rättighet att ta all typ sådana här frågor, eftersom det är deras egna medlemmar som har varit i det här läget och agerat. Så att vi kan inte stoppa eller på något sätt göra ifrån. Utan det står ju avdelningsstyrelsen fritt att få ta upp dessa frågor. Men att vad det gäller Nylanders förslag här om att vi ska ta upp härifrån och göra en skrivelse och göra klart att vi med diskussionen här har tagit avstånd från det här flygbladen, och att vi har gett en skarp varning åt det som har agerat i det här läget och i de här flygbladen, och att ytterligare förseelse medverka till något sådant kan medföra att vi måste ta ställning om att utesluta dem ur delegationen. Vi tar avstånd ifrån sättet att enskilda kommittémedlemmar opererar på egen hand, och då även emot andra medlemmar inom kommittén. Där samma agerande fortsätter ser vi oss nödsakande att ta upp frågan till behandling inför medlemsmötet. Alltså att vi bara säger detta ifrån denna kommitté, så täcker det ungefär vad du vill ha sagt. Vi är för sig kommittén. Alltså vi är inte godkymmande kommittén. Ja, ni har hört den här skriften, och kan vi med det? Ja, Boström. Ja, den texten utesluter ju inte avdelningsstyrelsen att behandla frågan om de anser det nödvändigt. Nej, det gör det. Men kan vi då vara tillfreds med den här texten som Emil Isaksson har sammanfattat i anledning av Nils Nylanders förslag? Ja, ja. Ja. Jag godkänner den som ja. Vilken ska skriva under, sa du? Vi släpper ut det från denna kommitté. 27 manna kommitté. 27 manna division. Ja. Ja, vi kan väl vara eniga om det beslutet. Ja. Jag frågar mig också. Om avdelningsstyrelserna låter er vara kvar i förhandlingsdelegationen nu, kommer ni att avstå från att operera på egen hand? Ja, på egen hand har man väl inte opererat på sätt som jag ser det. Utan man har gett sina synpunkter i frågan, för att när jag gav de här synpunkterna, det var mina synpunkter, det var inte delegationen. Jag gav mina egna synpunkter. Att operera på egen hand, heter det. Det opererar just när jag talar om alltså nackdelarna. Alltså, men jag fattar det så att man ger en allsidig information. Tänker Harry Isaksson? Harry Isaksson, accepterar du det här resultatet nu? Det är stilistiskt en stor skillnad mellan flygblad 1 och flygblad 2. Däremot är det en stor påfallande skillnad i stilistiken i flygblad 1 och flygblad 3. Ja, det är så likhet jag i ettan och trean, men jag har flera egen hand. Stilistiskt är det en stark utifrån ettan och tvåan. Hur förklarar du det? Kan det bli några ytterligare aktioner, eller vad vi ska kalla det? Vill ni stämma delegationen för att dela majoritetsbeslutet? Det måste nu, om det nu blir alltså, det måste ju avdelningsstyrelsen avgöra. Ja, men vill ni? Det där får du låna. Den här får jag låna. Skriv mitt namn. Ja. Just det. Jag vill ha en rekommendation från 27 manna delegationen.